Hyperscreen, smaka på det ordet hörru du. Det är liksom Tesla så jag på att säga. Mercedes nya megaskärm. Jag säger Tesla för att det känns ändå lite, det känns lite så här Tesla-influerat va? Hyperscreen och Cybertruck. De vill också vara moderna Mercedes och det är de väl med det här då. I början när den kom, då sa man att det skulle vara en 56-tums skärm. Liksom. Här ska man kolla fotbolls-VM nästa år kanske. Men ni ser ju, det är ju inte det. Utan det är ju egentligen en stor skärm där och en lite mindre skärm där. Helt tre olika, men det ser väl rätt ballt ut. Och jag tror nog att de flesta som köper en EQS kommer välja det här. Det ingår i toppmodellen. Men tar man inte toppmodellen kostar den 90 000 spänn extra. 90 000 kronor. Det är mycket pengar. Den här, ser du, nu trycker jag här. Händer ingenting. Det är för att det sitter ingen person här. Jag har inga kompisar. Hade jag haft en kompis då hade den här skärmen fungerat. Och där kan man liksom spela, ja vad gör man där egentligen? Spela liksom Tetris och Sudoku kanske. Krasst sett ska jag säga. Den här skärmen behöver man inte ha. Men det ser väl kanske lite ballt ut då. Och när jag sitter och kör också ska jag sägas. Då kan inte jag titta på den. För då kommer den EQS märka av att jag är och gluttar där. Då kommer den, precis som nu, släcka den igen. Den finns ju också att köpa utan. Och då ser det ut mer som en S-klass. Alltså bara en stående skärm så. Och lite något slags sobert ädelträ ska det vara där istället. Jag kan tycka så här. Det ser nästan lite bättre ut. Jag hade nog nästan valt det. Har jag sagt förresten att jag sitter i EQS? Det har jag väl. Det är S-klass. Eldrivna S-klass. Det här är världens lyxigaste elbil då. Visst påminner EQS mycket om S-klass, men faktum är att elbilen bygger på en helt annan plattform än sitt bensinsyskon. Den första bil att kallas S-klass kom 1972 och ser ut som en så här typisk gammal gubbmersa. Lite som ett rullande kassaskåp. Då, precis som nu, fanns det en lång version och en extra lång version. Puritaner och finsmakare skulle kanske kalla fenmersan för den första S-klassen. Den kom ju redan 1959. Eller kanske den ännu äldre W180 som ibland kallas för ponton. Eller som i Sverige. Bullmersa. Men de har fel. Ingen av de här bilarna hette någonsin S-klass. Tycker du om det här då? När man sänker volymen, eller när man sänker temperaturen. Skickar den liksom som ett litet skott där. Ett litet LED-skott. Kolla, jag hör ju det ändå. En röd litet skott. Kanske är ballt, jag vet inte jag. När man kör här i regnet på motorväg, Essingeleden, då känner man fasen vad den fyller ut körfälten. Den känns stor helt enkelt, men så himla stor är den egentligen inte bred i alla fall. Porsche Taycan till exempel, den är ännu mer satt. Men känslan är stor. Det är lite svårt också att se var slutar motorhuven. Man har inte riktigt koll på det. Den här bilen är ingen ladugårdsdörr för den delen, utan tvärtom. Det här är världens halaste bil. Alltså man pratar om CD-värde. Den här har ett CD-värde på 0,2. Hur aerodynamisk den är helt enkelt. Och det här är världens mest aerodynamiska bil. Det är tur att den är hal för att den är också väldigt, väldigt tung. Jag och bilen tillsammans väger 2,7 ton och se på mig, jag väger inte så himla mycket. Skulle man lasta fullt här inne, kasta in lite väskor och grejer, då är vi uppe på 3,1 ton. 3,1 ton för en bil. Ja, det är tungt. Man kan inte säga något annat. Inte så konstigt att den är tung. EQS har nämligen det största batteri någonsin för en elbil på 108 kilowattimmar användbar energi. Vilket ger en räckvidd på 77 mil och det är ju, vad kan man säga, det är ju imponerande måste man säga. Det är för instegsmodellen, den bakhjulsdrivna. Nu sitter vi i 580, det är alltså den som har 2 elmotorer, vilket ger fyrhjulsdrift. Och den drar lite mer, det har jag märkt när man kör på motorväg och så. Den ska ha 66 mils räckvidd i officiella siffror, men man kanske kan räkna med 55 då. Men det är ändå all right liksom. Det är väldigt bra. Den är där och fightas med Tesla Model S long range. Så det är fint. De flesta kommer nog välja 580 också, för den kostar bara 200 000 extra ungefär. Alltså upp 1,5 miljon kostar den. Det är ju jättemycket pengar. Det är mycket pengar. Man kan inte säga något annat. Något som förvånar mig var att den här bilen inte har Active Body Control.
Body control. Active body control, alltså det här systemet som Mercedes har haft i S-klass ett par generationer nu, som läser av vägen framför och kan ställa dämparna därefter, liksom superavancerat. Samtidigt också, den här bilen behöver inte det. Den har ju luftfjädring som standard och den är ruggigt bekväm. Den är så jäkla god att köra verkligen. Mjuk och fluffig och härlig, men inte så här på ett obehagligt vis, utan samtidigt väldigt fast. Den är liksom verkligen perfekt avväg, superkomfortabel och tyst också. Jag har funnit mig själv att sitta och irritera mig på så här, gud, jag tycker torkan låter lite mycket, eller jag tänkte bara, gud vad fläkten låter mycket. Det är, om något är väl ett bevis på att det här är en tyst bil. Tro mig, den är verkligen det. Det är nog kanske den tystaste bil som jag har kört. Men vem är jag att avgöra det? För att verkligen ta reda på om EQS är tyst tar jag hjälp av musikproducenten Johan Harrison, som bland annat gjort reklamlåtar till Volvo, Jaguar, Coca-Cola och Ikea. Skulle du säga att du har bra öron? Ja, men det skulle jag säga. Jag jobbar ju med det, så att, det skulle jag säga. Nu är det upp till bevis. Ja, okay. Fattar du vad vi ska göra nu förresten? Jag har på förhand skrivit och spelat in en låt i baksätet på EQS. Okej, chauffören, vad har vi för hastighet här då? 100 km/h. Det betyder att studion är uppvärmd och klar. Och sen har jag spelat in exakt samma låt med samma mikrofon i Johans kontrollerade studiomiljö. Och nu är det upp till Johan att höra vilken som är vilken. Vad gör du om du inte kan skillnad? Ja, då lägger jag ner. Det känns som det. Ja, det känns lite så. Va? Ja, okej. Har du den? Får du sätta på mig den där. Nu är det egentligen bara att köra. Perfekt ju. Det finns en plats där man kan vara sig själv. Inte trodde jag det var i baksätet på en bil. Här bak är det lugnt och stilla och tyst. Bortsett från min sång så hör man inte ett knyst. För det är EQS, tyskar kan bäst, de bygger rullande vardagsrum. Kom inte här och tro att du kan något Elon Musk. Den kostar en del, nej det är inget stavfel, 1,5 miljoner på rull. Du har aldrig råd, så fortsätt att köra din Ford. Inget ont om Ford, de gör jättefina bilar, men det är inte riktigt Merca-klass. Vad snabbt det gick. Men jag Det var jättesnabbt med den här klippen liksom. Ja. Vad tyckte du om låten? Jättebra. Du tycker det? Ja, visst. Texten, men den håller väl. Ja. Jag tänker någon reklam kanske den skulle kunna vara med eller någonting. Tänker du kanske någon bilreklam? Ja, men eventuellt någon Ja. bilreklam liksom, som den skulle kunna passa i. Var det lätt att höra skillnad, tycker du? Det tycker jag tyckte ändå att jag hörde något brus, men det var ganska tajt ljud måste jag säga. Skulle man kunna spela in en hitlåt i en rullande bil, tror du? Nej. Nej, varför inte? För att när man skulle börja komprimera det så skulle det här bruset komma upp för mycket. Okej. En stillastående bil då? Ja. Men då kan det vara en gammal Megane lika gärna. Det behöver inte vara en EQS. Nej, jag tror inte det. Det ska ju komma en värre version också på den här med alltså en EQS AMG 53 med över 700 hästar. Men samtidigt, jag menar den här 580 är ju så jäkla snabb ändå. Nu är det halt ute, men hallå! Det finns kraft nog, 523 hästkrafter. Jag fattar liksom inte varför någon egentligen behöver mer. Den här är väldigt stark. Det finns så mycket kraft så. Jag fick hjärtklappning. Då körde jag bara 70 också. Det är 70-väg. Ibland kan jag tycka att varför finns bara det här i lyxbilar? Det är som en mysig kudde. Den ska ju liksom, du vet, Renault Clio och alla sådana lågprisbilar ha. Det kostar, vad kostar det här att se upp? 3 spänn? 10 spänn kanske? Och så ska det vara liksom med EQS då, och Bentley och Rolls. Det kan väl alla hålla på med, eller hur? Ja, jag vet inte, men det finns andra grejer också. Det här är första bilen som jag sitter i, tror i alla fall. Jag har aldrig sett det för. Som har en
fingeravläsare. Kan vara fiffigt då. Köpa grejer. Nu startar massagen här. Hur gjorde jag det? Ja, den har ju massage också då. Det är lite trevligt. Det här är också skoj. När man ställer in backspeglarna, va? Tro inte för en sekund att man ska behöva välja vilken backspegel man tar. Utan det räcker. Det sitter nämligen en kamera här någonstans. Jag fattar inte riktigt vart den sitter. Men det ska sitta en kamera någonstans här som läser av mina ögon. Då kan jag bara titta på den backspegeln som jag vill ändra på. Och så förstår den där. Kolla, kan jag säga. Tittar jag där. Ändrar den. Oj, nu är jag klar där. Så tittar jag där ute. Så ändrar den där. Jag testade det där igår också när det var mörkt ute. Det funkar inte riktigt lika bra då. Men när man sitter så här så är det någon kamera som läser av. Så jäkla dum, onödig funktion. Men ändå lite ballt och väldigt talande för vad S-klass eller EQS då är för typ av bil. Och det här. Jag ser det så här, va. Tittar man ut så ser man att bakhjulen vrider sig om man vrider på ratten. Alltså de styr med eller emot då med 4 grader. Men de kan faktiskt vrida ännu mer också. Om man är beredd att betala 17 000 spänn extra, då kan den vrida med 10 grader istället. Spelar ingen roll. Alltså alla EQS byggs på... Men vad fan händer nu då? Vad gjorde jag nu? Varför öppnade taket sig? Kommer jag åt någonting nu? Jag vet inte. Ja, men snälla, vad gjorde jag nu? Det där var konstigt. Jag kanske här kommer åt någonting, eller? Det jag försökte säga här. Betalar man 10 000 spänn extra? Nej, 17 000 spänn. Ja! Betalar man extra, försöker jag säga här nu, så kan hjulen vrida sig ännu mer med 10 grader. Men det är bara en mjukvaruupplåsning som man betalar för. Precis samma sak som Tesla använder när de har sina autopiloter. Alla deras bilar utrustas med samma typ av kamerapaket. Liksom. Alla är förberedda för den här autonoma världen. Men alla låser inte upp den. Alla vill inte ha den funktionen. Men så kommer jag då som kanske begagnat köpare och köper en Tesla Model Y. Eller en EQS då. Och känner att jag vill ha mer vridning på hjulen eller en bättre autopilot. Då kan jag köpa det i efterhand. Det är ett smart sätt för tillverkarna att tjäna pengar helt enkelt. Just idag finns det faktiskt ingen annan bil som är som EQS. Man tänker då, okej, Tesla Model S, men den är faktiskt 25-27 cm kortare. Så att snarare kommande EQE, den kommer ju vara en närmare konkurrent mot EQS då. Och framförallt kommer den ju vara billigare än den här. För det här är ju ändå 1,5 miljon kronor. Vilket är jättemycket pengar. Och jag menar, jag tror inte du stoppar där om du köper 580. Du kryssar för lite, du kommer kryssa för lite extra också. Så att få upp den till 1,6-1,7, det är nog absolut inget problem om du är spekulant på en sån här. Och det ska du nog vara om du vill ha det absolut mest komfortabla, lyxigaste, bästa elbilen just nu. Det finns faktiskt inget annat som är som EQS. För det är EQS, tyskar kan bäst och bygger rullande vardagsrum. Okej. 1, 2, 3, för det är EQS, tyskar kan bäst, de bygger rullande vardagsrum. Kom inte här och tro att du kan något Elon Musk. Han bygger elbilar. Jag fattar. Det kostar en del, nej det är inget stavfel. 1,5 miljoner på rull. Det är ju bra. Du har aldrig råd så fortsätt att köra din Ford. Ja, okej. Men jag har köpt Ford. Du köpte Ford? Nej. Nej, så du får köpa Mercedes. Ja.